Uppgift nummer 10, 11 eller 13. Adam och Babi spelar ett dataspel. Sannolikheten för vinst är 0,7 för Adam, 0,3 för Babi. En dag tävlar man så att den segrar som först vunnit 2 gånger. Okej. Hur stor är sannolikheten att Babi vinner? I spelvärlden så vinner du direkt. Då är det spelet avgjort redan. Slutspel redan. Men förlorar du första omgången, då måste du vinna 2 gånger för att vinna. Eller vinner du första omgången och sen förlorar du andra omgången, då måste du vinna 3 omgången. Så är det bara den som möjligheten att vi kan göra i spelvärlden. Så sannolikheten att det vinst för Adam är 0,7. Sannolikheten att det vinst för Bobby är 0,3. Frågan är, hur stor är sannolikheten att Bobby vinner då? Då har vi, det första är att Bobby vinner, alltså 0,3. Andra omgången vinner han igen, 0,3. Så sannolikheten att Bobby vinner, så är vi 0,3. Det blir 0,3. Vad är det med? Den är den möjligheten Bobby eller Adam vinner, alltså Bobby förlorar, och då måste Bobby vinner, och sen Bobby vinner. Så 0,7 där, det blir 0,3, det blir 0,3. Så har vi 0,7, det blir 0,3, det blir 0,3. Och därmed, den tredje möjligheten är då, Bobby vinner, och sen förlorar, alltså Adam vinner, och sen Bobby vinner igen. 0,3. 0,7 där. Där. Så 0,3 multiplicerar med 0,7 multiplicerar med 0,3. Alltså Bobby vinner, förlorar och sen vinner igen. Om vi adderar allt den här så får vi 0,09. Adderar med, då blir det 3, 9 också, 0,09 gånger 7, det är 56, 0,0, nej 63 är det, alla 56. Och därmed 0,063 också. Så har vi 0,09, och därmed 2 gånger 0,063. Så är det 21, 0,21. 216 eller det är 21,6%.